Hade du tänkt dig en Stockholmskille, och i så fall när ändrade du dig när du... Första gången man, första manuset eller första post-it-lapparna. Då har man ju bara en rätt vag idé. Man vill bara att det ska, den ska vara en sån karaktär. Va? Men sen så när man rollsätter då får man ju ändra allting. Så att jag var jätteglad att du ställde upp det, för att det visar sig vara ett genidrag. Ja, jag är väldigt, väldigt glad. Det är ju alltid så att bra amatörer, om du ursäktar, ofta är minst lika bra som etablerade skådespelare, tycker jag. Det har jag ju använt i alla filmerna. Det ska jag alltid fortsätta att vara, en bra amatör. Amatör, ja. Amatör, det är amore, det kommer ju därifrån. Ja, kärlek. Kärlek till, ja, just det. Framförallt det som svenska folket lärde sig av Sällskapsresan, det var ju nästan bortglömd konst att skratta. Ja, just det. Till och med Ingmar Bergman skrattade. Ja? Ja. Bara en sån sak. Ja, visst. Jag måste säga att du passade ju bra i den här sybarit. Den här livsnjutare. Jag var inte direkt påtänkt för någon annan roll i filmen. Nej, det kan jag inte säga. Men jag hade inte velat lägga på dig på stranden där, men i någon slags här från evighetens scen, det hade jag inte velat göra. Nej, för sig. En annan typ av film. I så fall en film som hade varit väldigt långt före sin tid. Ja, verkligen. Nej, har ni inget bra?